Vår relation till havet kan liknas vid våra relationer till våra kunder. Det är den livgivande kraften i havet som främjar vårt engagemang och våra ambitioner. Den kraften ger oss energi och drivkraft att bygga varma relationer, att skapa värde och att förvalta förtroende. Vi investerar vår energi i våra kundrelationer och hjälper privatpersoner och entreprenörer att främja sitt eget engagemang, att driva sina ambitioner och nå sina drömmar. Vi är Ålandsbanken och vi går vår egen väg.